Är du också trött på att biologi är en vetenskap? Då får du komma på radikala feministkvällar. Välkomna! Någon som känner sig förtryckt i veckan? Någon som känner sig förtryckt i veckan, sa jag. Sådär, ja. Vi förklarar könsmaktsordningens uppkomst. Strax efter Big Bang skapade patriarkala krafter ett osunt maktsystem mellan plus och minus och varmt och kallt. Vilket ledde till att patriarkatet tvingade oss att gå på land. Det är viktigt att lyssna på andras åsikter om hur man bäst hänger av personer från sociala medier. Sexistiska skämt leder till? Kärnvapenkrig. Bra. Har vi bevis? Ja. Vetenskapliga? Nej, känslomässiga. Vi för alla kvinnors talan. Och det kan vi också göra för vi har stöd av 80%. Av befolkningen? Nej, SVT. Vi ska självklart inte tvinga män att bli sjuksköterskor. Det är lägervakternas uppgift. Det låter förtryckande. Förlåt, lägerpersonernas uppgift. Men vi vill ju inte ha ett nytt gulag. Det var ju jättehemskt. Inget genusperspektiv alls. Vi får ofta kritik för att vi inte har någon humor. Vad gör vi åt det? Ta reda på vad det är för något. Bra förslag. Vi går också igenom förslagslådan. För alla människor är lika mycket värda. Vilket bra förslag. Vem har skrivit den? Vita män, ta ett steg tillbaka. Jag är homosexuell. Ett så himla bra förslag, verkligen. Vi står upp mot orättvisor. Unga flickor mördas för att återupprätta släktens heder. Jag blir illa berörd när jag återigen hör berättelser om hedersvåld. Nu gör vi någonting åt det. Stick här från, jävla kulturrasist. Och förbereder paradiset. Sådär, då var ideologin klar. Ska vi bara trycka in människor i den. Så anmäl dig idag.